klart. Ett. Två. Kör. Invändigt där är ett, Just the way you are. Utifrån kommer fem Isas Dreamboy. Mellan hästar två Adorable Face. Där bakom 11 San Siro och Gel som öppnar snabbt ifrån 20 upp som fjärde femte. Invändigt om denna nummer 3, Select Dream. Sen har vi 9 The Engine en bit ner som följs av 8 Thorondor. Där bakom även 10 Conrad Launcher. Fram invändigt 7 Enjoy Di Quattro. Upp för att passera 500 meter. Vi kommer till halvvarvet och gör det där. Kilometertiden är 1:17,5. Det är läget. 5 Isas Dreamboy. Följd av 1 Just the way you are. 2 Adorable Face. Jobbar som etta i andra spår. Andra ytter 8 Thorondor. Tredje ytter 9 The Engine. Fjärde ytter 10 Conrad Launcher. Där bakom även nummer 6 316. Vi har 11 San Siro GL invändigt. Likaså 7 Enjoy Di Quattro. 4 Reach for Divinity. 1000 meter. 5 Isas Dreamboy där framme. Varvar under kanten 19. På gång ifrån kön. 6-3-16 som är på väg fram. Är etta ute i tredje spår. På väg fram nummer 6-3-16. Utsöker sig också nummer 8, Thorondor. Då är 3-16 tvåa i tredje spår när vi ska ut på den bortre långsidan. Längst fram 5 Isas Dreamboy, 2 Adorable Face. I tredje finns 8 Thorondor. Vi har mellan hästar ett Just the way you are, 9 The Engine mellan hästar. Allt jämt i tredje nummer 6 är 3-16. Strax innan den sista svängen, 500 meter återstår med 5 Isas Dreamboy, 2 Adorable Face. Allt jämt i täten, längdens ledning, 5 Isas Dreamboy, 2 Adorable Face. Vi har 8 Thorondor där bakom. Allt jämt jobbar han på där ute i spåren nummer 6, 3-16. Det är när vi kommer i utgången utav den sista svängen med 5 Isas Dreamboy. 2 Adorable Face på utsidan. Det är läget vid upploppets början. Han är på gång ute nummer 6, 3-16. Som spurtar ut i banan men har en bra bit fram till 5 Isas Dreamboy. 2 Adorable Face följer det bakom liksom Just the way you are. Sista biten in mot mål. Klart för 5 Isas Dreamboy. Totalomsättningen på dagens dubbel 2 048 552 kronor, 2048552. Dagens dubbelkombinationen 65 den ger 33,98.